Det här är mentor Nina och adepten Camilla som just nu har ett vägledande samtal om ett dilemma Camilla har. Camilla känner sig ledsen efter att ha fått kritik från en förälder som upplevt att hon betygsatt hans barn vid flertalet tillfällen vid hämtning. Du bara berättar tråkiga saker om dem och aldrig något bra, har han sagt. Camilla blir alldeles förtvivlad över kritiken eftersom hon i all välmening informerat om barnets dag och själv upplevt det som hon varit ärlig och noggrann. Det här dilemmat tar hon med sig till sin mentor. Vi kommer in i deras samtal fas 3. Men ditt mål är att få ett annat sätt att förhålla dig tillsammans med föräldrarna i ditt möte. Jag måste ju det. Så upprörd som han var. Jag känner att det ligger ju på mig det här, så jag måste hitta något annat sätt och lära mig ett annat sätt. När jag möter föräldrarna. Det är kanske fler då som är arga eller ledsna på mig fast någon inte riktigt vågar visa det då. Så det behöver jag. Jag tänkte på, kan vi skriva ner lite olika alternativ som du skulle kunna pröva tillsammans med föräldrarna när du möter dem? Om du har några egna tankar på hur du kan göra för att nå det här målet? Det jag tänker på först där är ju att titta på mina kollegor. Observera och bilda en uppfattning om dina kollegor. Finns det någonting annat vi kan tänka på? Litteratur, jag har inte läst någonting om detta. Nej. Kanske att vet du om det finns någon bok om sånt här, liksom någon litteratur som man kan läsa kanske? Jag tittar gärna på det åt dig och söker på olika litteratur, för jag har några böcker som jag tänker på som jag skulle kunna ge dig. Finns det någon av de här delarna som du så gärna skulle vilja börja med? Att observera eller positiva frågor som du tar upp till föräldrarna, eller det här med litteratur eller... Det känns ju lite konstigt att bara säga positiva saker, men titta på mina kollegor först tror jag att jag skulle vilja göra. Har du pratat något med dina kollegor om de här frågorna? Lite granna. Vad tror du att du kan klara av på egen hand? Nej, jag klarar av de här grejerna på egen hand och observera och så. Det tror jag. Och så kanske jag kan ringa dig eller mejla dig om det är någonting så. Om det känns okej för dig att jag tar kontakt med dig. Absolut, gärna höra av dig till mig. Vilka personer tänkte jag på kan du be om hjälp? Jaha, det har jag tänkt på. Jag har en kompis som är förskollärare som jag känner väldigt väl. Det är en av mina bästa kompisar. Jag har inte pratat med henne om detta. Vad tycker du är en rimlig tidsplan för att nå ditt mål? Det här vill jag ju lösa så fort som möjligt. Så jag tänker börja redan i eftermiddag nu. Nu är det så att nu har vi ungefär 10 minuter kvar på ett samtal. Jag skulle sammanfatta lite vad det är vi har pratat om. Och du tar upp att du vill gärna ha lite litteratur utav mig. Där du kan läsa om hur du kan förhålla dig tillsammans i föräldrakontakten. Vi pratar lite om att du kan observera dina kollegor och se hur de arbetar. Och även samtala med dina kollegor, hur de gör och hur de tänker inför ett samtal. Jag tänkte lite det här, vad har du fått ut av våra samtal när vi har suttit och diskuterat tillsammans? Nej, men jag tycker att jag har fått, det har varit väldigt bra för det har gett mig någon sorts beredskap. Jag förhåller mig till det lite så jag är inte lika upprörd och det känns som att jag vet på något vis hur jag ska göra för att kanske lära mig detta lite bättre då. Är det någonting som du saknar som du hade förväntat dig i samtalet? Nej, det har känts bra. Hur har du upplevt vårt samtal? Jag tycker det har varit bra. Det känns som att man blir väldigt lyssnad på så. Det är väl ibland blir du lite tyst ganska länge och då känns det lite konstigt. Det känns lite som du tycker jag säger konstiga saker och det är väl det enda som jag kan tänka. Det känns helt okej. Ja, vad bra du säger. Ska jag tänka på det när vi har våra fortsatta samtal?
Vill du veta min tanke med mina konstpauser? Ja, Tänkte att vi kan bestämma hur vi hör av oss till varandra igen och vad du känner att du behöver. ja, men får jag höra av mig till dig liksom, om det uppstår några konstigt eller frågor eller så kan jag mejla dig, eller om jag försöker ringa dig eller så, och du mejlar någon litteraturförslag till mig, så träffas vi nästa gång, så kan vi ju, det räcker nog för mig, det tror jag. Men då kanske vi kan säga att vi bokar ett möte här om 3 veckor igen. Och då kan ju du antingen, om du vill ringa mig eller mejla, vilken dag som passar bäst här. Men då tycker jag att vi avslutar. Och sen ska jag ta lycka till. Tack Nina. Tack. Hejdå. Hejdå. Väldigt intressant. Jag tänker på det i fortsatta sammantagen som vi har. Jag vill höra hur jag... I samma tal.